Hej, Håkan här. Den här kursen kallar vi för homiletik. Det brukar översättas som predikokonst, men jag menar att vi behöver återerövra dess ursprungliga betydelse. För strikt översatt så handlar det om ett gott sällskap som möts för att läsa Bibeln, bedja och samtala om vad skriften kan säga oss. Men nu behöver vi också utvidga vår förståelse av ämnet. Och det ska jag göra nu under några minuter. Jag vill nämna tre delämnen. För det första säga något om kyrkans arkitektur, sedan om kyrkans år och sedan slutligen om kyrkans ordo. Vi tar en sak i taget. För det första, kyrkans arkitektur. För några år sedan så bestämde jag mig för att besöka en kyrka i Stockholm som jag kände väl till men aldrig varit inne i. Jag visste att prästerna som brukade leda gudstjänsterna där var starkt liberala och det bjöd mig emot att gå in där. Jag förväntade mig inte någon hemkänsla när jag stegade in för att se mig omkring. När jag satte mig i kyrkbänken så började de gamla stenväggarna tala till mig. Jag visste att kyrkan började byggas i slutet på 1500-talet. Den invigdes 1625. Så i nästan 300 år hade människor samlats för att fira gudstjänst här. I centrum stod det gamla stenaltaret som ringats in av altarrunden. Till vänster predikstolen. Jag kunde för mitt inre se den ena prästen efter den andra predika Guds evangelium. Kyrkbänkarna var fyllda med folk, män och kvinnor, unga och gamla, rika och fattiga. Alla lyssnade de till evangelium. De böjde knä vid altarrunden, bröt brödet och delade kalken med varandra. Skaror av människor hade sjungit psalmerna till orgelns brus och burit fram sin nöd till Herren. Plötsligt så fylldes jag av den helige Ande. Jag överbevisades av själva byggnaden med dess inredning och hade svårt för att hålla tårarna tillbaka. Jag tycker vi ska räkna kyrkans arkitektur och kyrkans år och liturgi som en del av vårt homiletiska arv. Vi är ju insatta i ett väldigt sammanhang. Alla ni som ser det här avsnittet känner säkert mer eller mindre till kyrkans år. Det består av två delar. I den första delen så får vi en genomgång av Jesu Kristi historia. Och i den andra av vad det innebär att leva som kristen. Året börjar med advent. Det är ett latinskt ord som betyder ankomst. Vi förbereder oss inför Guds ankomst till jorden genom att läsa, lyssna, meditera, kanske fasta och be. Julhögtiden handlar om hur Gud blir en utav oss. Och efterfirningstiden, nyår och trettondagstiden, där uppenbarar han sig själv för oss. Den andra riktigt stora högtiden är påsken. Den förbereds under 40 fastedagar, det är vardagar. Vi kallar det bara för den stora fastan. Och påskhögtiden, som handlar om långfredag, påskdagen förstås, den följs av 50 dagar innan vi kommer till påsk. Förlåt, till pingst såklart. Alla de här texterna som vi lyssnar till under den här tiden är kopplade till de här högtiderna. Det är särskilt jul, påsk och pingst som vi behöver ta vara på. I vårt sekulariserade land så vet inte längre de unga vad de olika högtiderna betyder. Och därför så vet de inte heller någonting om att Gud har blivit människa. Att han har försonat oss med sig själv. Och att han har utgjutit sin helige ande, att vi kan få nytt liv.
För det är vad högtiderna vittnar om och erbjuder oss. Så låt oss hjälpas åt att ta vara på högtiderna. I den andra delen av kyrkoåret, som börjar alltså med pingst, eller ja, börjar med pingst och slutar med domsöndagen, som är söndagen innan advent, så får vi veta mera om det kristna livet. Hur vi ska bli bevarade i tron och hur vi ska kunna ledas genom tron. Den delen börjar med dopet och slutar som sagt med Jesu återkomst och domssöndagen. Varje söndag har sin betydelse. Varje söndag är, kan man säga, som en liten påskdag. Varje söndag morgon så firar vi uppståndelsen från de döda, Jesu Kristi uppståndelse. Och varje vecka har sitt ämne och varje vardag har sin särskilda betydelse om man vill gå riktigt långt, riktigt djupt in i kyrkans år. Varje apostel och evangelist har sina dagar och martyrerna har ofta sina dagar också under den här delen utav året. Med kyrkans ordo, som är den sista punkten som jag vill ta upp, så menas kyrkans ordning eller grundmönster. För kyrkans grundmönster med textläsningar och gudstjänster är knutet till de här stora högtiderna. Vi kan till exempel läsa Bibeln, läsa skriften enligt ett visst mönster. Det hör ju till den kristnes livsstil att lyssna till skriften och att läsa skriften. Och som enskilda kan vi följa ett lektionarium, en bibelläsningsplan som vi antingen får av församlingen där vi lever med eller som vi kan skaffa oss på annat sätt. En bibelläsningsplan. Jag tror att vår gemensamma skatt är viktig. Vi lever ju i olika traditioner. Vi kan vara ortodoxa kristna, katolska, allmänkyrkliga kristna. Vi kan vara reformerta. Men i grund så har vi en gemensam historia och den försöker de olika traditionerna gestalta i sina gudstjänster. Den allmänkyrkliga gudstjänsten, högmässan, innehåller kyrkans ordo och den består av två delar, ordets gudstjänst och nattvardens gudstjänst, med en inledning och en avslutning också som jag har skrivit dit där. Ordets gudstjänst har sitt ursprung i den judiska synagogan och nattvardens gudstjänst hos de första kristna. Det är de två delarna som utgör kyrkans ordo och de har en gemensam uppbyggnad varhelst du går i kyrkan i världen. Ordets gudstjänst börjar med en åkallan och fortsätter med en lovsång. Därefter kommer en gemensam bön som binder samman dagens olika motiv och sen följer de olika läsningarna, oftast åtföljda av en predikan och av trosbekännelsen. Nattvardens gudstjänst, den börjar med ett offertorium som betyder att vi bär fram oss själva med allt vad vi är och har. Sen kommer en tacksägelse till Gud för frälsningen, en bön om anden, och så instiftelseorden, där Jesu Kristi kropp och blod förenas med brödet och vinet. Och så utdelandet naturligtvis, och sedan kommer då avslutningen. Avslutningen består oftast av, eller fulländas oftast med den aronitiska välsignelsen. Och det skulle jag gärna kunna sluta det här klippet också med. Den lyder ju som så. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Högmässan kan också sluta med sändningsorden. Därför att högmässan i sin helhet betyder ju
att vi går ut i en ny vecka och vi går ut i ett samhälle med vittnesbördet inom oss. Så får vi kraft att leva vidare. Vi går från kraft till kraft, som det heter i Psaltaren. Tack för att du lyssnade och välkommen åter.